Okej, jag har precis gjort klart dagens vlogg. Eller gårdagens vlogg var det ju. För jag gjorde ingen igår, eller föregår. Så därför var jag tvungen att göra två idag, vilket är igår för er. Skitsamma. Det jag ska göra nu är att jag ska klippa gårdagens vlogg. Jag har en sån här. En DJI Ronin S. Och den ska ha en timelapse-funktion så att man kan programmera. Och jag tänkte testa den nu så blir det lite så här intro. Samtidigt som jag klipper. Effektivt. Så långsamt att vi taggar på buskarna också. Det här tar så mycket längre tid än vi hade tänkt. Kolla på det här. Sofia sa ingenting om taggar. Ingenting. En annan bra grej kunde ju vara med sig. Borste eller någonting. Eller på andra skor. Eller handskar. Aj! Det får duga. Batteriet i mikrofonen är typ slut, så jag måste in och köpa nytt. Jag vet inte ens om ni hör mig nu. Det lyser rött. Aldrig gjort det förut. En sak som jag gillar med det här objektivet, det är att man kan springa omkring i affärer och så ser det ut som att man flyger. För att det är så brett. Jag visar. Därför jag inte gillar att göra affärer. Nu var det en kvinna som såg mig. Och tittade på mig som att det var lite synd om mig. Det är inte det bästa vloggarvädret jag sett. Det är det ju inte. Nu ska jag hem. Konfrontera Sofia. Sätta ner foten lite grann. För att det kanske är bra att säga att det är vassast. Det kanske är bra att säga att det är vassa taggar. I buskarna. Innan man skickar iväg sina barns pappor på ett sånt självmordsuppdrag som det faktiskt var. Gillar ni min parkering förresten?
Jag gillar att backa med kärra. Det kanske är en sån här lastbilsgrej som sitter i. Jag körde i lastbil förut. Inte nu längre, men nu backar jag med släpkärra ibland. Det är också kul. Ska åka alla? Ja, det gör vi. Jag tycker att det här blev ett väldigt bra exempel på det jag pratade om igår. Förut när jag var klar och hade redigerat förrgårs vlogg, eller vad det nu blir, går, ja. När jag hade redigerat den förra vloggen, då kände jag mig ganska trött, jag var lite mosig i huvudet. Och vi åt, och sen kände jag att, ska jag börja filma igen? Så började jag, och nu har jag jobbat upp min kurva. Nu peakar jag ju, jag är på topp nu. Jag skulle kunna filma resten av dagen. Om du känner att du saknar motivation, pröva då, helst i början av dagen, när du är på den här, vad kallar jag den, mittlinjen. Att börja göra någonting, även om du tar emot lite grann, och se vad som händer. Alltså, ibland så kanske det inte funkar i alla fall, men man kan ju pröva. För oftast så går det att vända kurvan, men ju längre ner mot det omotiverade du är, desto svårare är det att få rull på tåget igen och komma igång. Sofia Karlsson! Du var ju taggar på alla buskar. Jag höll på att stryka med. Fast i händerna då. Fast i bevis. Det blöder ju inte ens.